Nej, ja, på mullan. Ingemar står där uppe. Vad ska här hända? Vad ska jag hända idag? Klockan är vingen. Det var väldigt. Vi har förlängningsnad under det här. Kom och klara nu. Det här kallar jag Skyly. Här vill man inte ha tårna under. Mer en film att visa dig. Ja, det får vi visa nu till... Mina örfröd. Ja. Nej, det sticker jag igen. Men jag undrar vad det är skönt, för att alla fyra år gör en ut här i veckan igen. Den kostar ju... Det här ska gå. Ja, där är jag omröter i versen. Ja. Det finns det mer för att få versen. Ja. Thank you.
Det är fan vad det är. Det är inga enkla galet. Snart då. Jag tror fan att den är också avvägd. Jag hade, man vet ju inte, det kan slå den. Ja. Oh, tar du inte med där på grunden? Detta här ser inte alls bra ut, detta.
jävla är det nu? Den andra. Ja, det verkar bra då. Det är nog lite lång tid. Nu ska han köra. Ja, det är bara vi som är kvar igen, Ingvar. Ja, det är bara vi som blir äldre. Ja.